Don't be scared. I just want to play. Yo, what's up? And welcome back to another Halloween video. Jag la upp en liten sneak peek på min vloggkanal och visade er alla mina Halloween outfits. Och de flesta frågorna jag fick var om den rosa fluffiga jackan. Ja, yeah. This is it. Jag såg den här kostymen på Partykungen och kände att yup, I gotta snatch it. Jag fick en snilleblixt också när jag såg de här ögonen som fanns hos Partykungen. De är inte runda, vilket på ett sätt är enkelt. De är platta, baksidan. Så att jag ska försöka få ner den här på kinden helt enkelt. Ni har redan sett hur det blir, men det känns som att I'm kicking it old school idag. Jag ska använda toapapper, jag ska använda uppklippta disksvampar. Ni som hängt med ett tag vet att jag gillar att använda framförallt papper och latex, för det blir en jävligt skön textur och det ger en nice look. Och jag har jobbat med papper och latex sen jag började göra Halloween looks. Det är också väldigt billigt att jobba med papper. Så om ni inte har tillgång till latex så kan ni faktiskt också använda ögonfranslim. Det är lite enklare att få tag i, tänker jag, om man inte har tillgång till en butik där man kan köpa latex, eller om man inte vill beställa online. De flesta ögonfranslim har ju latex i sig, så det är lite samma sak egentligen. Men jag kommer använda flytande latex och jag kommer också använda ögonfranslim precis vid ögat. Och återigen, ni som har hängt med på kanalen ett tag kommer känna igen den här tekniken. Jag har gjort en liknande look, men det är också en av mina favoritlooks som jag har gjort av all time. Så jag kände att jag behövde återbesöka den här tekniken. Ni som har sett den looken var när jag gjorde en städerska. Jag kan länka den looken i beskrivningen eller i slutet av den här videon. Hon hade hela sitt öga borta. Så att den här bruden ska alltså ha... Ja, men det är en Barbie som på något sätt... Jag har inte kommit på lika bra historier som jag vanligtvis brukar göra. Men jag känner bara att jag vill sätta ögat på kinden som att ögat har trillat ner. Lite som att ögat kanske har... You make a story. Om ni kom på något kul, skriv en kommentar. Det jag ska börja med att göra är att mappa ut. Jag vet inte ens om de här pennorna säljs längre. Det är NYX Professional Makeup's Wonder Pencil. Det är en concealerpenna. Jag tänker att jag ska använda den för att mappa ut ungefär vars... Jag vill att ögat ska vara. Jag hoppas att det här blir bra. Jag börjar med att hälla ut lite latex. Dela på pappret. Lägg pappret på latexet och fäst med ytterligare latex. Och det här kommer jag göra runt hela såret. Och till er som tittar på mina Halloween-looks för första gången och tänker, fan, får du bort allting? Jag använder vattenlösliga produkter, så jag tar bort. Om jag gör med latex till exempel så tar jag bort det. Och sen så slänger jag det, sen så duschar jag, använder makeup remover för att få bort det mesta. Men limmet som jag använde igår till exempel är vattenlösligt. Det går att läsa på alla produkter. Om de är vattenlösliga eller inte. Men man behöver inte sitta i 3 veckor för att få bort det, jag lovar. Just nu så ser det här inte bra ut alls. Det ser ut som att, vad fan kommer det här bli? Ja, jag förstår er, I'm with you. Så är det ungefär alltid när jag gör Halloween looks. Eller när man gör Halloween looks generellt, så tycker jag att man 7 gånger under processen är såhär, nej, jag ger upp, jag duschar nu. Men gör inte det, utan fortsätt. Och det här ska ju torka. Så jag tänker att jag ska göra huden runt om blodig, röd, sårig. För det här, man har ju inte ett flawless face som ögat helt plötsligt trillar ner. Och jag använder mig av... Jag vet inte varför. Snazzeroo. Det gör mig bara glad. Snazzeroo face paint. Världens bästa face paint. Jag älskar. Jag har 1 miljard av de här. Och har använt 1 miljard under åren.
som jag har hållit på med Halloween-smink. Så jag ska helt enkelt bara... Jag har latex på byxorna. När jag sitter och gör det här så tänker jag på att när jag gjorde min första Halloween-vecka så bodde jag i ett kollektiv. Så jag bodde med, at the time så bodde jag nog med 4 eller 5 andra. För att de jag bodde med, deras partners, bodde mer eller mindre hos oss i perioder. Och så gick jag upp till köket och skrämde livet ur en av mina roomies flickvänner. Så, inte medvetet. Jag hade ju sagt till alla jag bodde med att jag gjorde Halloween-sminkningar, men hon... She didn't get the memo. Och som ni ser så använder jag också en svamp för att göra det här. Det blir så jävla snyggt när man använder den här vita sidan på svampen, för att det blir inte perfekt. Om ni gillar att göra Halloween-sminkningar, prova sminka er med baksidan av en svamp. Ett annat tips om ni vill använda latex och sminka med och inte vill förstöra hela sminkborstar, för ja, latex kan göra det. Köp vanliga målarpenslar på Panduro eller på Clas Ohlson eller någonstans där de inte kostar speciellt mycket. Jag vet att när jag började göra Halloween-sminkningar så köpte jag... Nu har jag ett helt set med sminkpenslar som jag använder bara när jag gör Halloween-sminkningar. Men innan jag hade samlat på mig mitt Halloween-set av borstar så köpte jag alltid målarpenslar. Ett set med x antal borstar för 30-40 kronor som jag inte brydde mig om de blev förstörda. Så det är också ett tips. Nu ska jag täcka mitt öga. Och till er som vill göra det här, ja, det är ganska jobbigt att ha en ögat stängt. Det är lite av en påfrestning, jag ska vara ärlig. Nu ska jag bara sätta lite toapapper över ögat för att skydda det, för jag ska blöta ner en bomullspad med blod. Det låter så jävla sjukt. Fake blod såklart. Jag kan också tänka mig att många undrar hur lång tid det faktiskt tar i realtid för mig att göra de här videorna, eftersom att de i snitt blir en kvart långa, vissa 10 minuter. Det är väldigt olika. Den jag gjorde igår, jag tror att jag sa i videon att det tog 45 minuter att sätta fast tänderna. Det gjorde det inte, det tog mycket längre än så. Men fan, vad stort, hur litet öga har jag? Looken jag gjorde igår tror jag tog mellan 4 och 5 timmar. Jag gör aldrig en Halloween-video som tar mindre än 3 minuter. Mindre än 3 minuter. Ingen av mina Halloween-videos tar mindre än 3 timmar att göra. Med, fota, filma... Nej, nej, gud, aldrig mindre än 3 timmar. Jag tror ju ibland att det ska gå fortare än vad det faktiskt gör, men nej, nej, det tar tid. Nu tar jag ögonfranslim och limmar fast det här pappret. Från och med nu har jag alltså ett öga att jobba med, så att innan ni gör det här, se till att göra så mycket ni bara kan innan, eftersom att det är jobbigare att göra en sminkning med ett öga, det säger sig själv. Nu ska jag ta en bomullspad, den som ska sitta ovanpå, så här, och göra den blodig och sårliknande. Så att den ser, ja, så att det inte ser ut som en bomullspad, helt enkelt. I och med att det här har torkat nu så kan jag bara dra upp det för att få... Att det ska se ut som att det liksom är ett sår här. Jag lägger en till bomulls. Har man vanlig bomull så kan man ju ha det. Jag har inte det hemma så jag tar en rondell. Och allt det här kommer brodas ner. Jag vet att det ser konstigt ut just nu. Tro mig, jag vet, jag ser det också. Med ett öga. Varför sitter jag och övertalar er? Ni har redan sett den färdiga looken. Jag övertalar mig själv mer än vad jag övertalar er. Och det jag gör nu, jag måste nog sätta fast ögat här innan jag börjar lägga över mer latex. Vi går över till starkare grejer och tar ansiktslimmet. Åh jävlar vad mycket lim jag tog nu, shit. Thank you.
egentligen bara vänta på att det här ska torka och sen ska vi fylla i med lite mer färg, obviously, och sen gå mayhem med blod. The fun part. Om ni ser, men jag har bytt till en blå lins och jag trodde att den skulle vara exakt samma blå färg, men det var väldigt, väldigt mörk i mitt öga, men jag hoppas ändå att ni kan se att den är blå och att den faktiskt matchar mitt plastöga. Nu ska vi också göra rosa Barbie-läppar här. Chockrosa läppglans som inte hade fått speciellt mycket användning annars än idag. Hello Barbie. Vad heter den här färgen? Sexual content. Damn. What's up, Nars? Jag vet inte hur sexigt det här contentet blir. Jävligt trevligt gloss måste jag säga. Även om färgen inte är någonting som jag hade haft på mig annars. Om ni pekade efter ett rosa gloss. Trodde ni inte att ni skulle få tips för ett fett läppglans i en Halloween-video. Och allt jag använder ligger såklart länkat i beskrivningen. Allt från lösögonfransar till plastöga. Okej, okay, let's get it. Det är dags för my favorite part. Det här blodet. Det är mitt bästa blod. Det är ju ett sprayblod. Och det är så enkelt att använda. Welcome to my channel. Jag hoppar in i peruk och tar på mig min jacka som jag förmodligen kommer få extremt mycket användning av efter den här videon. Och sen ses vi när luckan är färdig.